Woman squeezes 168 Christmas tree into every inch of her home. My crazy obsession. Det är tomt här. Det närmar sig jul med stormsteg. Det är för fan snart julafton. Så ja, julpynt. Det är vad som händer då. On a quiet street in Tulsa, Oklahoma, in mid-December. Vilka obehagliga. Vad är det för något ens? Gosedjur, frågetecken. Det ser ut som att det känns som att vi ska kolla på någon sån här Halloween-grej. Men det är inte vad vi ska göra. Vi ska titta på julgranar med hela musiken och den här bilden bara. On a quiet street in Tulsa, Oklahoma, in mid-December. Shay and her husband Thomas wake up. Oh, jävlar! Shay and her husband Thomas! Han flyger upp 07-01! Jävlar, han flyger Thomas upp som en raket ur sängen! Also Oklahoma, in mid-December, Shay and her husband Thomas wake up early, as usual. Jävlar, den här uppbyggnaden, satan. They freshen up. Oj, där är hon. Det är hon här, det är det här som är the woman, I guess. Här har vi hon, julgranstoken. Jag ser ju julgranspunt redan. Det är ju redan i full-blown Christmas spirit här. Kul att se partners till såna här människor. För de är alltid så jävla uppgivna. Det är bara, han är ju inte game med det här. Han är ju bara såhär, ja. Jag gillar julgranar, vad fan ska jag göra? Jag sa nej, och sen sa hon jo, och sen sa jag, ja okej då. Then have breakfast together. As usual. Jävlar, det är redan x antal julgranar i bild här. 1, 2, 3, 4, 5. Det där skulle potentiellt kunna vara en julgran också. Det här är julgransris, så att ja. Är det en julgran där bak? Oj, här är inte julgran. Är det en julgran? Jag ska hans tomtemugg. Han bara, japp. Alltså jag har ju också en tomtemugg. Jag ska inte vara den som är den. Den är ute i köket. Jag har flera stycken tomtemuggar, men jag ska vara ärlig. Jag har en som är en snögubbe. Nej, tomtemuggen. Japp, det är jag och Thomas. But what is not usual is that during the month of December, förlåt att jag pausar hela tiden. Jag vet att folk blir irriterade på dig. Men titta inte om du stör dig på det. Vad fuck är det här? Ursäkta, men vad är det här för något? Vad är den här? Varför är det dig? Vad är det? Varför åker tomten någon jävla bombplan? Alltså America, you are fucking weird sometimes. December, their home becomes a forest on the inside. Oj jävlar, här är alla julgranar. Det är ju inte 168 stycken eller vad fan det skulle vara. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jävlar, det här är ju så obehagligt. Det är ju, vad är det för någonting? Det är ju typ en tomte med ett babys ansikte. Hur har man så mycket julpynt? Är det jag känner. Alltså såhär julgranskulor, ljus och skit. Jag har knappt jag kan fylla en gran. Alltså det är precis. I'm the caregiver of all the forest trees in this house. I'm the caregiver of all the forest trees in this house. Tjej heter hon så. I'm the Tjej, japp. Är det riktiga träd? Det här är ju inte ett riktigt träd, det är ju guldet för fan. Caregiver of all the forest trees in this. Alltså, vad är det som händer? För det första, här är någon sån här tränings... Vad är det? En sån här skivstång, sån här bänkpress. Och sen bredvid det så är den här julgranen, men där är ju också... Det går åt lite tåg här, ser du det? Någonting flyger ju fram där. Zoff! Vad jävlar, de här dockorna, de är ju så obehagliga de. I don't appreciate när vuxna människor har massa dockor hemma, det är obehagligt. My mom's obsession with Christmas tree. Jävlar, ni ser fan exakt likadan ut. Charity, heter ni det? Det känns som det alltid är fejknamn i såna här inslag, för de heter så sjuka saker. This is overwhelming. While 70% of all American households display a Christmas tree during the holiday season each year. Hur får du plats med alla? Hur många rum har ni? Det känns som vi är i olika rum hela tiden. Och det är såna slingor och det är änglar och det är tomtar och whatever this shit is. Shay has 168 trees. Hur får du plats med det? Hur har du 168 julgranar? Vad är det där för något äckligt? Det är mycket bara såhär, what the f*** is that i den här videon ens läge. Hon har mycket märkligt julpynt måste jag säga. Vad är den här? Ta bara in, stanna upp en sekund. Ta in den här bilden, titta på den ordentligt. Vad är det vi ser i den här bilden? Här är någon ren, här är någon jävla, vad fan det där är för någonting. Så vi har, det där är någonting, jag vet inte om det är Jesus eller om det är någon släkting på bild, jag har ingen aning. Men här är mer gubbar, det är fan gubbar överallt. I am insane. I mean, and I'm the first to admit that this is... I am insane! Det är ju skönt att du vet i alla fall, det behöver inte jag berätta det för dig åtminstone. Touches on the basis of insanity.
and Shay has given each and every one of her 168 artificial trees its own distinct personality. Hon har gett sina julgranar vars en personlighet. Alltså, det var inte riktiga julgranar i alla fall. De sa att det var artificiella träd, alltså plastträd då. Ja, det är ju, jag vet inte om det är skönt att höra eller det spelar inte så stor roll egentligen, men fan, vilket jävla barrande det hade varit annars. Alltså, när man ska ta ut, om man har en riktig julgran och man ska ta ut igen, man har ju barr. Det är ju hela januari går ut på att bara hitta barr överallt. Det slipper ju hon här, för att hon har ju artificiella träd, så jag antar att hon, vad har du dem på sommaren? Packar du ner dem i sina lådor? This is the Santa Claus room. We have four trees decorated. This is the Santa Claus room. Jag vill också ha ett Santa Claus room i min lägenhet. Det här är ju mitt här rum, för jag bor i en etta, så det är inte mycket att jobba med. Men alltså, ja. Welcome to the Santa Claus room! Distinct personality. Vad är det här för någonting? Är detta bara så här, ja, det är ju för fan cigträdet. Jag tänkte skoja och säga, är det här cigarettträdet? Sen såg jag bara så här, Marlboro här. Hon har ett cigträd. Jag såg inte det först, men det är bara cigarettpaket i det här trädet. What? Vems träd? Är det ditt träd? Är det du som rökt de här? Det är snuskigt ut. And theme. This is the Santa Claus room. We have four trees. Ni kan inte bara filma ett cigarettträd och inte nämna varför det är massa cigpaket i det. Det är vad jag känner. Det är som har gjort det här inslaget. Varför tog ni, ni måste ju fråga om cigträdet för tusan. Shay has trees in all shapes and sizes. What the hell is that? Vad är det för något? Är det här fiskträdet? Är det en fisk? Det ser knappt ut som en fisk, men jag antar att det är det. Det här är ju dock en flamingo med en hatt. The smallest is probably 6 inches tall. And it's a little metal tree. It's a little metal tree. Okay, vilket är det metal tree? Är det det vi säger bakgrunden här? För det här är något. And then the largest is a 12-foot tree. And it takes 12 hours to decorate. Jävlar, hon lägger 12 timmar på punta. Det är inte så mycket dock, med tanke på att det är 168 träd. Hur mycket punt? Du kan ju bara låta punten sitta kvar och bara ta upp det på vinden eller whatever. Sätt bara upp dem där, ha ett dedikerat hörn där du bara trycker in alla julgranar färdigpuntade. Sen är det bara att ta ner dem när det väl är vinter. Jag menar, 12 timmar, 168, vad fan blir det? Nej, hur fan räknar det? Du lägger alltså i snitt 4 minuter per träd. Det är ju inte mycket. 4,28 minuter per träd. Hur är det möjligt? Alltså när man själv puntar sin julgran hemma, det tar ju för fan, det tar ju 3 timmar att punta den jäveln för tusan. Man ska ju packa upp den och få rätt på alla jävla sådana om man inte har köpt en riktig då. Om man köpt en riktig ska man få foten att funka, för trädet står alltid typ så här när man är färdig och man bara, ah, fan, nu blir det fel igen. Hur gör du det på 4 minuter? If say, hon är ju ett Christmas tree ninja, så att de kanske har övat upp en jävla så zuzuzuz. Hon bara kastar kulorna och bara så da. And to her, there is no Christmas tree too small or too scrawny. This poor tree was gonna be thrown away into the dump, and so I rescued him. You rescued it? Ja, det var väl synd att det skulle kastas. Det ser inte så jävla slätet ut. Jag menar, om vi tittar på den. Nu är det ju mycket punt och skit i vägen, men den ser helt okej ut. And so now he's got a home for life. And every corner, hallway and vestibule in Shay's 3-bedroom house. Hur får ni plats? Det är fan julgransskit överallt. Is home to a tree. There's trees in. Det är för fan julgranar på tvättmaskinerna. What? Lugna dig. Jag vill ha en synk med din man. Jag vill veta vad han tycker om alla julgranar. Är han också julgranstok eller är det liksom bara att han bara så här, he bara deals with it. Laundry room, there's trees in the garage. Vad fan är det här för rum? Här sitter ni väl inte där? Så deppet ut. Det ser ut som ett Dexter-rum. Där man så bara, här mördar vi folk. Men vi har också julgranar. I haven't got one in a closet yet, but that could happen. Jag har ingen julgran i garderoben, men det kan absolut hända. There is no room. Oj, usch, vad är det? Det är en sån vi man inte har på sitt toalett, äckligt. Too sacred. This is the oddest place that I have. Är vi inne på toaletten nu? Du har en fullfjädrad, bokstavligt talat, gran inne på toaletten. Det är inte en liten, det är en stor jävel. I have a tree. It's actually in my bathtub. I call it my boudoir tree. This in the bathtub. What the hell is this? What is that? Usch! Vad är allt det här? Vad är det? Titta, du har ögon! Du kan ju inte använda badkart nu under hela december för att ha de här jävla julgranen där i. This is the tree that all of my guests love to touch. Looky here. Oh. Even my dog has a tree. It has treats on it and it's got hot dog weenies on it. So hon har en julgran där hon sätter korv på så att hunden kan äta det. Yep. She can just take a bite anytime she wants. She even has a tree that hangs upside down in her living room. Jävlar! Fan, hon går ändå advanced. Jag måste ändå ge henne att det är ju ganska snygga träd allihopa. Och det ser ganska trevligt ut om man bara ser det så här. Jag skulle inte vilja leva i skiten för det är saker överallt. Jag kan bara tänka mig hur dammet det blir. Men det ser ändå
ser trevligt ut. Hon går ändå all in och det uppskattar jag. Charity, what are you doing? Everything's gotta go upside down. It's an upside down tree. Och nu blir hon arg på sin dotter här. Hon bara, vad är fel? Du är dum i huvudet. Det är inte upp och ner vid en träd. Pyntet måste vara upp och ner. Bara, hur tänker du att din dotter ska lyckas med det? Ska hon defy gravity? Det är inte så jävla lätt. Over 3000 twinkle lights on it. 2100 blinkande ljus i den här julgranen. Herregud. Vad är din elräkning under vintern? Vill jag veta det? Yes. I mean, det är ju mer pynt än gran. Alltså man ser knappt att det är en gran. Det kunde lika gärna bara vara en hög med skit. 7-8 hours to put it up. Vänta, det är 12 timmar bara på den granen. Jag tror det var 12 timmar på alla granar. Nej. Det är 12 timmar per gran. Och herregud. Hur går det ens ihop? Hur, du kan inte lägga 12 timmar gånger 168. Det är ju helt, det är det sjukaste jag har hört. Stopp. 12 gånger 168. Det är 2016 timmar. 2016 timmar delat på 24. Det är 84 dygn. Kan ju inte på riktigt mena att du lägger 84 dygn. Alltså om hon skulle klätt gran dygnet runt så är det 84 dygn. Det tar att klä granarna. Det kan inte stämma. Kan inte stämma. Det måste vara bara den specifikt som tar 12 timmar. Men du slänger dig med det här 12 timmar lite hejkon bacon. Men jag är inte riktigt med. 12 hours to put it up. Every single one of Shay's trees is decorated. She has over 50,000 ornaments. 50,000 julgranspynt! Jeez! Herregud, jag hoppas att säga hur mycket pengar hon har lagt på detta, för jag är jävligt nyfiken. Look at this. From there to there. Right, nu är det ju tokerier här. Nu spårar det. Nu är hon framme med måttbandet och mäter här bara. Nej! Måste kolla så att de här julgranspynten hänger på rätt avstånd. What? Chilla, hör du. Chilla, Gunilla! And that means a minimum of 40 hours of decorating a week. Hon dekorerar 40 timmar i veckan. Menar ni alltså att det stämmer att hon lägger 84 dygn på det här? Det är helt sjukt. Det är bara 2000 timmar! Men även om du pyntar 40 timmar i veckan, det är ju för fan, det tar ju en evighet att komma upp i 2000. Det kan hon ju inte. Det kan inte stämma. On top of her full-time job as a hairdresser. Hon jobbar fulltid och hon pyntar en hel arbetsdag 5 dagar. Hon pyntar 40 timmar i veckan, det är en hel arbetsvecka. Ovanpå att hon jobbar 40 timmar i veckan. Hur orkar du, kvinna? Hur orkar du? Snacka om att du måste brinna för julgranar. First weekend of October and I don't stop until the first weekend in December. Hon pyntar alltså 2 månader i sträck. Okej, så vissa granar går lite snabbare och andra granar tar lite längre tid. Så 2 månader, 8 veckor lägger hon på att punta. Man hade ju varit trött på jul innan julen hade hunnit börja för fan. Det är ju nu oktober och slutet. Så nu vill jag inte säga det mer. Although it takes her 2 months. Vad är det? Det är en massa gosedjur som rör sig och skit. Vad är detta? Varför har den här änglen på sig den här tröjan? Shay only keeps her trees up for 3 weeks. They start coming down the day after Christmas. Fy fan, tänk att lägga 8 veckor på punta. Sen har du upp dem i 3 veckor. Sen så dagen efter julafton, då åker de ut. Packar man ner allting upp, alltihop igen. Fan vad, det här är ett märkligt intresse. Det måste jag ju säga. No fooling, it's 82 degrees with no heat in this house, just Christmas lights. Det här rummet är ju jävligt trevligt dock. Nu pratar de om sin elräkning. Jag skiter lite i er värme. Hur ni håller värmen. Men det här rummet, här hade jag ändå kunnat tänka mig fira jul. Det här är ändå mysigt. Det är de andra som är lite så här. Lite crazy. Jag vet inte fan, jag är inte helt sålt på det här dock. Man kanske vill ha ett bord man kan sätta saker på, men absolut. Need to use the heat to heat the house. It's all done by the Titta på han, Thomas, husband. Jag sitter här vid sitt lilla arbetsbord och får två stycken så här jävla julgranar. Jag sitter och räknar på the bills. Inside the house. I'm working on trying to convince her to do this like every other year and then maybe taking the money and never gonna happen. And you know, take a vacation. Ja, bara, vi kan vi inte göra det här vartannat år, så kan vi ta pengarna och åka på semester istället. Hon bara, nej, du rör inte mina granar. She still spends over $3,000 on ornaments and trees. Jesus Christ, hon bara, även om hon handlar bara efter jul, för då är det ju då rejer de ju ut julgranar och sådana grejer. Men hon lägger för fan 30 000 om året på att köpa julgranar och julgranspynt. Åh, herregud. Check it out! Yeah, it's fucking ugly! She has spent well over $100,000. Hon har lagt 1 miljon! 1 miljon på julgranar! Var får du de pengarna ifrån? Hur har man råd att lägga 1 miljon på julgranar? Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Tänk om du kunde lagt det på istället. This is the tree I want to get. And I'll be by here every week until this goes on sale. What the fuck is that? Det är någon jävla bubbelgrej inne i julgranen. Det är någon sån vattenbubbel, tjoff tjoff.
It all started when she was a little girl. Nu blir jag så här American igen. It all started when she was a little girl and her father brought home their first tree. Man bara, jag skiter i. Sluta hitta massa jävla lökiga anledningar. Hon gillar julgran och hon är lite tokig. Det är anledningen. This is my dad's tree. It's over 25 years old. Och hon har sparat den. Så här raggig ut. Det är i och för sig den här saken också. Vad är pyntet i deras hem? A lot of Shay's Christmas cheer was lost when her parents passed away. Ja, men sluta nu, jag fattar hon blir ledsen. Det är klart som fan man blir ledsen när hennes föräldrar passes away. Men sluta knyta det till hennes julgransberoende, jag skiter i. Is an extension of what I'm missing. Nej, nu slutar vi, hör du. Nu slutar vi. The love that I feel for my trees. Det ersätter det jag förlorat med min familj. All of Shay's tree family are artificial. Because she believes that real fir trees can pose a fire hazard. Det kan ju fan de plastiga jävlarna också, skulle jag säga. Det är nog en sån lampa som börjar brinna, som smälter hela granen, som börjar brinna så in i helvete, för det är bara kemikalier och alltihopa. Trees are artificial. I still consider them a real tree. Vad menar du nu? Bara för att de är plast så slutar de inte växa. Det kan växa från så här stor till så här stor. Nej. And then if I get more, then the tree grows to a 6-foot tree or... Jag är inte med dig nu alls faktiskt. Och bara, ja, om jag har special ornament så sätter jag det på ett träd, och om jag får fler sig så sätter de också på träd, och då växer trädet. Or an 8-foot tree. And just like she did with her daughter and grandchildren, Shay keeps photo albums of her trees to document their... Allt det här är bara foto på hennes träd. Vad är det? Stå bort igen! Growth over the years. We have a small fish. Sluta. Nu räcker det. Sluta med det här. Det här, du var tokig från början, men nu börjar det spåra ur. Some things have to move out, including Thomas's car, baby. This is no. Vänta. Thomas har alltså en bil som heter Baby, som han nu behöver flytta ut ur garaget för att hennes julgranar ska få plats. Det här klippet. Where we like to park our baby. And, sluta kalla den för baby, det är äckligt. Unfortunately right now we parking our trees out here, so I was kind of hoping that would change. Thomas är ju inte nöjd. Han hatar ju det här. Han bara, fan alltså, vad i helvete är det som händer? I was told about her obsession. She told me about it and warned me about it, but I was not prepared. Jag blev varnad om detta innan vi började dejta, men jag var inte beredd på hur det faktiskt skulle bli. Nej du Thomas, det är fan inte lätt. Vad gör man inte för kärleken? Tack så mycket för att titta. Jag tyckte videon var rolig. Om du gjorde det och inte redan prenumerera på kanalen, gör det. Jag släpper 4 stycken sådana videos i veckan. De vill du inte missa. Trycka på notisklockan och så vidare och så vidare. Also, det finns merch för den som är intresserad. Och sätter snus på bröstet och en cool varje sak på ryggen. Jag har gjort dem själv. Tack så hemskt mycket till alla som supportar kanalen. Ni får ta hand om alla kings. Kom ihåg att jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses när vi ses. Hej!